Nu håller jag bara mobilen. Vad har du för mobil då? Är du kär i istället? Kan jag få en liten intervju om det som hände i helgen? Jag körde ut villet! Hade du sagt på fyllan? Ja, det kan man säga. Jag har filmare. Är du kär i Mattias? Är det därför du vill vara kvar? Ja, det är så. Fan, jag måste zooma han på. Det var en Rooney. Det var med. Bertil 27 har bara en halv hjärna. Ytterhjärna. En halv hjärna.